Inte jag. Jag heter Kristina Alexandersson och eh, ni är jättevälkomna till oss på Stiftelsen för Internetinfrastruktur. Vi på stiftelsen, vi... Jag vet inte om alla vet vad vi gör. Ibland tror jag att alla vet det eftersom jag själv vet det. Vi på stiftelsen ni ansvarar för den svenska toppdomänen. Vi ser till så att ni kan komma till webbadresser som slutar på .se. Jag tror aldrig jag hade funderat över det innan jag steg in genom dörrarna där uppe för ungefär två och ett halvt år sedan. Då slog det mig att det var någon som hade ansvar för det också. Annars är det liksom, det funderar man inte så mycket på. Vi är de som ser till så att alla de adresserna fungerar. Vi ser till så att zonfilen för den svenska internetdelen fungerar. Och vi är alltså en toppdomän. Vi är en stiftelse, så vi är inget, ingen statlig myndighet eller ett statligt verk utan vi är en privat stiftelse som sköter det. Och anledningen till att toppdomänen sköts av en privat stiftelse det är rent historiska skäl. Från början var det en enda person på KTH som skötte alla domänadresser i Sverige och som tilldelade alla domänadresser i Sverige. Och han gjorde det ända fram till 1997 när han bestämdes för att lämna ifrån sig det ansvaret och man startade en stiftelse.se eller Stiftelsen för Internetinfrastruktur som är vårt långa namn. Och Det blev vårt ansvar att se till så att den svenska toppdomänen eller den svenska delen av internet ska fungera. Och det är vårt ena huvuduppdrag, att se till så att man kan komma till alla svenska adresser. I vår u står det också att vi ska utbilda och hjälpa andra människor med kunskap om internet. Och Ifall vår verksamhet, vår toppdomänverksamhet, går med vinst så ska vår vinst gå tillbaka till de svenska internetanvändarna. Det vill säga till er. Och i det här att vi lämnar tillbaka till internetanvändarna det gör vi i form av att vi delar vår kunskap. Och vi delar vår kunskap genom öppna seminarier Genom verksamhet som webbstjärnan. Webbstjärnan som är en tävling eller en webbresurs för lärare i skolan. Där man får en egen .se-adress och en eget webbhotell under ett år. För att publicera skolarbete på nätet. Och sen så... Det vi vill, det är att man ska lära sig att skapa innehåll på nätet. För vi tror, helt krast. Att man inte kan lära sig att förstå internet utan att förstå hur internet skapas. Så det här är skolsatsningen Webbstjärnan. Och det är också i ramen för den som ni är här. Jag är chef för Internet i skolan och ansvarig för webbstjärnan. Så det är jag som håller i den här tävlingen tillsammans med Love och Therese som är mina högra och min högra och min vänstra hand. Jag är med den där som tänker ibland. I den här tävlingen så har vi... Vi inser att det finns många saker man behöver lära sig om internet. Det är många saker som är grundläggande färdigheter som man behöver kunna. Som att alla källor på internet behöver, står någon bakom. Ett enkelt sätt för oss att lära det är att vi kräver att de som gör webbplatser hos oss de måste ha en omsida, de måste lägga upp vår logga. Men vi vet också att alla de som är med i vår satsning de kommer att vilja använda andras material. Andras skapande, andras filmer, ljud, bilder på nätet. Och Vi har ett krav på att man måste kunna förhålla sig till upphovsrätten. Och Det är här den här föreläsningen kommer in. Det vill säga, det här är en föreläsning om hur man hanterar andras innehåll på internet. Och Jag ska prata om upphovsrätt, källor och Creative Commons. Och Ni ser också att den här illustrationen, som är en illustration av webbstjärnan, här finns Creative Commons som en egen ruta. Som vi anser att man måste springa förbi och faktiskt ta koll på den här upphovsrätten. Och sen så kan man få ett diplom och så går man så småningom i mål som en stjärna som kan lite mer om webben. Det är en av de saker vi gör, webbstjärnan, och det är där, i den egenskapen ni är här. Vi gör också utskrifter. Jag vet inte om ni har sett dem. Ni har sett dem nu i alla fall. Det här är vår senaste guide. Den här guiden har ännu inte släppts. Den släpps i princip nu. Och imorgon kommer den skickas ut till alla som är prenumeranter på våra internetguider. Den här guiden är skriven av mig och handlar om källklipp på internet. Den är... Inte direkt riktad mot skolan, den är mer riktad mot en allmän publik. Men till den har vi gjort, eller jag gjort övningsuppgifter som är riktade till skolan. Och som man kan ladda ner på webbstjärnan.se. Och som ligger där. Det är tio stycken övningar som är kopplade till den här boken. Den här boken är också kostnadsfri och som sagt man kan prenumerera på internetguiden och de rör alla möjliga frågor kring internet. Det här är källkritik, vi har haft andra. Omskriva för webben, Twitterflöden, kvitterflöden och statusuppdateringar. Jag tycker den som är absolut mest spännande det är den Teknisk lösning på ondskans problem. Är ni lite, lite intresserade utav hur man filtrerar bort information på nätet så är det som en givande roman att läsa kan jag säga. Den är riktigt, riktigt spännande. Mycket som man inte vet eller känner till om hur filtrering går till. Hej och välkomna! Vad Är det mer jag borde säga? Ni kan anmäla er som prenumeranter ska jag säga på våra internetguider. Därmed ska jag försöka börja min presentation. Jag kallade min presentation att hantera andras innehåll på internet. Och egentligen så skulle inte jag ha pratat själv. Egentligen skulle Elisabeth Söder från Medioteket också varit här. Hon skulle ha pratat om källor och databaser. Hon är inte här för att hennes dotter tar studenten. Så hon valde att vara hemma med sin dotter och vara på hennes studentskiva. Och jag sa, ja, då tar jag bara ännu mer plats. Jag sa inte, jag kommer ta din del, för det sa jag inte. Det tänker jag heller inte göra. Ska den funka den här eller? Eller ska det vara stillbild? Den funkar inte. Det går inte. Du har gjort någon inställning som gör att det inte går att bläddra. Jag vet att det finns lärare som visar sina powerpoints i det här formatet också. Jag vet att det går, men jag har inte tänkt mig det. Jag vill ha visad för, av föredragshållare eftersom ni ändå inte spelar in det. Så, tack. Jag heter Kristina Alexandersson. Jag är utbildad lärare i svenska och samhällskunskap. Första gången jag kom kontakt med stiftelsen så var det i form av att jag var lärare och att jag deltog i webbstjärnan. Jag ville göra något väldigt enkelt. Jag ville göra webbplatser om Blackberg. Och I samband med att jag skulle göra webbplatser så helt plötsligt så insåg jag att jag ville använda andras material på nätet. Jag måste förstå upphovsrätt. Inte för att jag kom hit för det, utan jag kom hit för att lära mig andra saker. Men det är där mitt intresse börjar med upphovsrätten. Den här bilden har min son tagit. Han är han heter Aron Alexandersson. och Vi var ute en kväll i augusti för att fotografera. Jag fotograferar... Oh, jag blir lite rörd. Jag ska inte bli det. För jag har berättat den här historien så många gånger. Det finns ingenting som är sorgligt i den. Kanske lite. Jag fotograferar plastleksaker. Jag gör Stileben. Alltså, ni vet såna där som på 1600-talet, tvärsta moderna. Jag önskar att jag var... liksom... Nej, det gör jag inte alls! det. Men jag tänker lite, jag kanske är lite som de här 1600-talsmålarna som gjorde riktiga stilleben. Fast jag gör inte stilleben med vaser, och blommor och döda flugor. Och så. Utan jag gör stilleben med fotografi, för jag kan inte måla. Och så fotograferar jag Star Wars-leksaker. Mycket t -t töntigt. Alltså, jättetöntigt. Eh, men jag tycker det är jätteroligt. Det är, så att det är inte mina Star Wars -leksaker. Från början är det faktiskt min sons. Och egentligen så är det så att Alltihopa började med att jag blev förälskad i en annan fotograf. Han heter Stéphane Dilou och han är fransman. Och han fotograferade 365 stormtroopers och så la han upp dem på nätet. Och när jag såg dem blev jag alldeles så att, åh, åh! Gud, vilken grej! Så När jag skulle åka till min svärmor för att hälsa på min svärmor svärfar så stannade jag i Jönköping tillsammans med min äldsta eller min yngsta son och min mellanson och så sa jag till Aron så här. Ska vi inte köpa två stycken Star Wars-gubbar? Så vi kan göra lite Stefanbilder du och jag, så här hos farmor. Och han tittade på mig och sa så här. Jag vill inte ha dem där. Och jag sa. Jo, men det kommer vara jätteroligt, sa jag. Det är klart vi ska ha såna där Star Wars-gubbar och så gör vi som Stefanbilder. Han tyckte fortfarande inte det var en bra idé, men han blev övertalad av mig. att köpa dem där. Han är fortfarande lite sur på mig. över att jag honom att jag honom dem. För köpa Genast så kidnappade jag de där de leksakerna. och Det blev mitt fotoprojekt att fota de där två gubbarna. Aron är väldigt sällan med, men den här kvällen var han med och fotade. Och han har fått sin nya kamera, så han var ute tillsammans med mig. Och vi hade, de hoppar ju hopprep, eller det, gör de inte alls det men, men det ska tänkas att de hoppar hopprep. Och han är så himla nöjd, för att han får blixten och slå fram. Och Så kommer han hem och så säger han så här. – Mamma, kolla på den här bilden. Vilken jäkla bild jag har tagit. Ser du vilken bra bild? Den är helt perfekt. Den är superbra. Det finns bara ett fel. Det är att du är med. Och så säger jag till honom. Nej, men Aron... Den är jättebra. Och det som gör den ännu bättre, det är ju att jag är med. Ska vi inte göra så som jag gör med mina bilder och så som Stefan gör? Ska vi inte dela din bild på internet? Ska vi inte lägga upp den på Flickr? Så att andra också kan få se vilken fantastisk bild du har tagit och hur bra du har använt blixten och hur snyggt motljus du har. Och så får man ju också se hur det ser ut när jag fotograferar de här leksakerna. Och Då säger Aron såhär, ja det vill jag, men jag vill ha ett eget Ja, Aron är åtta år, man får inte ha ett eget flickerkonto när man är åtta år. Så jag säger så här, nej jag tycker inte du behöver det, du kan lägga det på mitt flickkonto. Jag, jag lovar att du kommer få ganska bra med vad heter det, views där, det kommer finnas fler som tittar på bilderna eftersom jag har ganska många som gillar Star Wars-leksaker och plast och sådär. Så kommer de tycka det är roligt att se din bild också. Och Han säger ja okej, okay efter lite övertalning. Det har, ni ser, Jag är inte så schysst. Jag vrider armen på dem hela tiden. Så. Och så säger jag till honom. Du, Aron... Nu när vi lägger upp den här bilden... Du vet, Jag delar ju mina bilder väldigt fritt. Jag låter andra få sprida det åt mig. Jag lägger upp dem under en Creative Commons-licens så att andra får låna dem, utan att fråga mig om lov först. Hur ser du på det, Aron? Vill du att vi ska lägga upp din bild så att andra får använda den? Eller vill du att de ska fråga dig om lov först? Aron är åtta år. Han tittar på mig och säger han Jag vill att de frågar mig om lov först. Så Aron han är redan skolad i det här med upphovsrätt och han har redan förstått att han har en rätt att bestämma över vem som får använda och inte använda hans bilder, hans material. Och han valde inte den lösning som jag förespråkar, som är aktiv i Creative Commons, som är Creative Commons Sveriges skolombudsman. Det ska man ju ha i, i beaktande. Min son tyckte inte det var någon bra idé. Han vill gärna att man frågar först. När man jobbar med webbpublicering och ska jobba med andras material, andras bilder, så är det ofta så att lösningen är enkel. Allt material finns ju. Allt material finns. Och när jag skulle jobba med mina elever så var det en fråga som jag ställde till mina elever. Får vi publicera andras bilder? Får vi publicera den här bilden på nätet på våra webbplatser eller inte? Och det var en fråga som jag ställde till dem ganska öppet och ganska nyfiket. För jag hade aldrig närmat mig upphovsrätten mer än att jag hade sett nåt om nåt bonusavtal vid kopieringsmaskinen. Får man publicera den här bilden? Jag kommer återkomma till det. En annan fråga var... En av mina elever hade valt den här bilden i en av sina arbeten om Blackerberg. Det här är Blackebergs simhall. Jag vet inte hur inkörda ni är på Blackeberg. Jag älskar Blackeberg. Den här simhallen syns inte längre. Den är övertäckt. Så Det här är från en skolinventering som finns på Stockholmskällan. Frågan var, får vi publicera den här bilden? Det var, också en sån fråga. var har du hittat den? Och får man publicera den? Och där började min liksom, resa in i den här vindlande och svåra världen som upphovsrätt faktiskt är. Om jag gör det enkelt så är det bara ni bara liksom nosar i kanten. När ni börjar dyka ner i det här ska ni inse att det här är oerhört komplicerat. Det här är Ingenting är lätt när det kommer till upphovsrätt. Allt är komplicerat. Om man inte gör det väldigt enkelt. Men, men vi återkommer till det. Vad är upphovsrätten då? Ja, upphovsrätten är i ytterst väldigt, väldigt enkel och fantastisk. Jag menar, det finns väldigt lite här i världen som man får. Menar, ni får ett liv, men det är ändå någon som har, det har gjort ont för någon. Ja, det kanske gör ont att skapa. också. Det är en tidsbegränsad rättighet som kommer automatiskt i och med att man skapar någonting som uppnår verkshöjd. Och den är liksom inte, det är inte så att ni behöver söka upphovsrätt. Utan den kommer automatiskt. Poff, så har ni den. Den bara finns där. Men det är en tidsbegränsad red. Det vill att Den här rättigheten som jag får i och med att jag har skapat, eller som Aron fick i och med att han skapade den här bilden, den är tidsbegränsad. Därför att det ska inte vara meningen att ni ska få äga det ni har skapat. Utan tanken är att det man skapar ska också gå tillbaka till allmänningen eller till samhället. Så därför har man begränsat det i tidsomfattning. Upphovsrätten skyddar inte allt. Den skyddar litterära och konstnärliga verk. Och vad är då det? Ja, det är teater, konstverk, brukskonst, film, kartor, byggnader, fotografiska verk. Fotografier! Jättespännande. Jag fotar ju, så jag tycker det här är urspännande. Fotografier har två vad heter det, skyddstider. De skyddar, det finns, man skiljer på verk och bild. Och då kan man ju diskutera vad skillnaden är, men vi kommer till det. Ett krav för att verk, eller upphovsrätten ska komma in det är att verket har upphovsrätt, Eller har upphovsrätt. verkshöjd. Det vill säga att det på något sätt är originellt i förhållande till ert uttryck. Jag brukar använda Annika Lands som exempel för att beskriva vad verkshöjd är. Hon säger i ett radioprogram, som jag verkligen rekommenderar er att använda, där hon diskuterar upphovsrätten utifrån sig själv. Hon menar på det att hon är ju originell och hennes föräldrar har ju skapat henne. Men till skillnad från upphovsrätten så har ju föräldrar bara tillåtelse att bestämma över sina barn i 18 år. I upphovsrätten så har man livstidsbestämmande och 70 år efter att man har varit död också. Men verkshöjden är ett alster som räknas att det ska visa viss originalitet och individuell särprägel som är ett resultat utav upphovsmannens personliga skapande. Det här låter ju bra. Och ganska tydligt. Någonting ska vara originalitet och individuell särprägel och det ska vara personligt skapande. Vad innebär då det? Det är inte så enkelt. Jag brukar illustrera det med ett här klassiskt exempel. Jag vet inte om ni känner till Dan Wolgers? Jag älskar Dan Wolgers. Han finns på eh, Moderna Museet. Han har en liten koffert där som är lite öppen på glänt. Ska man kika in, och stänger den. Har ni sett det? Den är rolig. Dan Wolgers var också den som, ni som är så gamla som jag, som hade telefonkataloger. Han hade sitt telefonnummer på telefonkatalogen. Det var någon gång på 80-talet. Ja, ni hör, jag är gammal. Han fick erbjudande om att ställa ut på Liljevalks Lilje vårsalong. Och han gjorde Han gjorde det så originellt. Han tog Liljevalks soffor och så ställde han ut dem som ett verk av sig själv. Och så sålde han dem. Liljevalchs ansåg att det var eh, försingring av egendom. Så de stämde Dan Wolgers, så klart. Vem skulle inte göra det? Och, eh, de fick också rätt i tingsrätten, och Dan Wolgers fick eh, det bötesförläggande. Och som var värdet utav de här sofforna eller eh, mm, Ja. Och hem i hans låda kom det då en, en bötes Alltså, ett fönsterkuvert med räkningen för böteslappen. Det Dan Wolgers gjorde det var att han skrev sitt namn på fönsterkuvertet och sen sålde han det för värdet utav dagsböterna. Smart. Coolt. Och det anses vara ett verk som uppnår viss verkshöjd. Det är ett uttryck för originalitet och individuell särprägel. Ett fönsterkuvert med Dan Wolgers namnteckning. Jag gör jag samma sak så kommer det naturligtvis inte uppnå verkshöjd. Därför att det är inte originellt. Och det är ett tecken på individuell särprägel där det inte heller. Alltså det här med verkshöjd kan man verkligen diskutera. Andy Warhol uppnår verkshöjd genom att göra kopior på Marilyn Monroe i olika färger. Men om vi gör det, uppnår vi verkshöjd då? Nej, tveksamt. Popkonsten. Om jag nu var popkonstnär. Jag vet inte hur jag liksom, jag vet inte, Jag bara tar för givet att ni kan allting som jag kan. Eh, popkonst är 50-talskonst. Man kunde ställa ut i princip vardags triviala saker. Ja, till exempel en bild av eh, sopp... So, eller en affisch av soppor som... som eh, vad heter han? då? Nu glömde jag bort hans namn. Annie Warhol Warholgar. Idag skulle nog inte popkonsten uppnå verkshöjd. därför Den uttrycker inte individuell särprägel. Man kan prata om dadaism. Jag är svensk lärare, jag älskar de här. Jag, alltså det här jag, det, med att jag drömde om att jag skulle vara någon 1600-tals stillebende målare, det drömmer jag inte alls om. Jag drömmer om att jag skulle vara modernist. Att jag hade levt i början av 1900-talet och fått liksom springa på Louvren och plockat ner Mona Lisa. Det drömmer jag om. Därför att de får ja, leka. Men mycket av det som är modern konst, ja, dadaismen till exempel där man tar ett snöre och så tar man en meter snöre och så släpper man det på golvet och så ritar man av hur snöret landar. Idag skulle det inte uppnå verkshöjd, Därför är det redan någon annan som har gjort det. Det är liksom bara ett plagiat då. Fotografisk bild och fotografiskt verk. Jag ska snabbt gå förbi det. Man skiljer på olika skyddstider för fotografiska, för fotografiska konstuttryck. Det är alltså skillnad på en fotografisk bild och ett fotografiskt verk. Det fotografiska verket det är precis som all annan konst. Det är skapat av en konstnär, det är uppnått verkshöjd. Det har en skyddstid som är som alla andra. Det vill säga hela mitt liv och 70 år efter jag har dött. Medan en fotografisk bild det är en bild som man tar så där Ja, det, är det som ni finns i era semesteralbum, som ni har tagit bara så där, i hastighetens minut. Och så där. Det anses vara fotografisk bild. Eller man avbildar någonting rakt av och rakt upp och ner. Man bara, för att ta ett exempel, den här bilden från Brackebergs simhall. Jag kan visa den igen. Den skulle gå som en fotografisk bild. Det vill säga, det är en ren avbildning, en ren dokumentation av en yta. Vare sig mer eller mindre. Och här skiljer man på, och det här kan man ju verkligen diskutera om det går att skilja på. Och i Fotografernas förbund de anser att det är bara de som har fotografisk utbildning eller som arbetar som fotografer som skapar bilder som är fotografiska verk. Man kan diskutera fotojournalistik. Alla de här ganska kända bilderna som sker så här i ett ögonblick. Är det fotografiska verk eller fotografiska bilder? När kommer konstnären till och inte? Alltså när det kommer till de här två skyddstiderna så finns det mycket att diskutera. Och det finns många spännande exempel man kan plocka fram. Speciellt i förhållande till fotojournalistik. Eller till exempel street. Jag vet inte, jag vet inte hur insatta ni är i Jag tror han heter Besson eller, eller så alltså Ren streetfotografi. Är det konst eller inte? Ja, antagligen är det för fotografen har nog tänkt ganska mycket innan han tryckte där på knappen, men vi upplever det som att han tryckte bara. Vad var skillnaden, då? skillnaden är... och Vad är skillnaden mellan fotografisk bild och fotografiskt verk? Skillnaden är hur mycket du har tänkt bakom bilden. Och det ska uttryckas i bilden. Så det som du har i dina Troligen i ditt... Ja, jultomten. där när han kommer. Det är en fotografisk, ett fotografisk bild. Är den inte skyddad då? Den är skyddad av upphovsrätten i 50 år. 50. Ja. Den har 50 år ett skydd. Medans den andra har skydd i all evighet. i princip. Ja, Ni tycker inte det. Förlåt. Vad skyddas, då? Ja, det som skyddas är inte... Det som skyddas är inte att jag kan ta en bild på en legogubbe i förhållande till en plastgubbe som håller i en plast... I en annan plastdocka. Det är inte det som skyddas. utan Det som skyddas är mitt personliga sätt att uttrycka verkets innehåll. Det här är svårt. Helt plötsligt så är vi verkligen inne på svåra saker. för att Ni skulle ju kunna tänka er att ta precis likadan bild. Och det får ni, idén är inte låst vid mig. Det vill säga, ni får fotografera plastleksaker också. Men... Börjar ni fotografera precis som jag, eller med samma ljus och med samma eh, uttryck, ja, då börjar det vara så att ni tassar in i att bli plagiat. I synnerhet om ni dessutom försöker namnge er till att det är mitt, om ni nu tycker att mina Bilder, ä, uppnår verkshöjd. De kanske inte gör det. De kanske inte uppnår verkshöjd överhuvudtaget. Det är också en fråga. Är det här ett, är det här ett verk som ska skyddas av upphovsrätten eller inte? Ja, ja... Vem har svaret? Ni tittar alla på mig och tänker att hon har svaret. Det var, det, varsågoda, vad tycker ni? Okay, alltså, jag jobbar med bild också. Jag också. Eh, om det här är din grej som du undersöker eh, som du försöker hitta olika uttrycksformer för eh, du inringar och ägnar dig åt som en del av ditt uttryckande som är din grej, en del av då skulle jag vilja säga att det är ett verk. Eh, det är en del av ditt uttryckande i något större. Liksom. Mm. så Du undersöker och experimenterar med. Det är, det är ditt, du. liksom mm. så. Ja, absolut. Men man kan också se det precis som att det bara är två plastgubbar eller tre. Eller två eller tre eller vad det nu är för någonting. Nu vet ju jag att jag ägnar jättestor tid att undersöka vad det här är för figurer. Det är min, min stora lek. Det är min, ja, jag vill inte kalla det konst, men, men hur kan vi kan väl kalla det det då. Det som skyddas är inte idéerna. Det är viktigt att komma ihåg. Utan det är uttrycket. Hur jag presenterar det. Hur jag undersöker det. Det är viktigt att komma ihåg. Det är alltså inte själva idén det det är inte det som är låst. Hej och välkomna. Var det någon som kunde släppa in er? eller? Var Karin kvar? Tack så jättemycket. Tack. Tack, Ramona. Och det som är så fantastiskt med upphovsrätten det är att jag som skapare får en ensam rätt i förhållande till det jag har skapat. Jag får ensamrätten att bestämma över det här. Så länge som upphovsrätten gäller eller så länge om jag dör så är det mina barn och min familj som får rätten att bestämma över mina verk. Och upphovsrätten den består egentligen av två delar ska man förstå då. Ja, man förstår att det som skyddas är verk som uppnår verkshöjd. Det som skyddas är min individuella, mitt individuella uttryck i förhållande till det jag skapar. Och sen så består själva lagstiftningen av två delar. Dels den ideella rätten och sen den ekonomiska rätten. Den ideella rätten består av tre delar. Jag har rätt att bli namngiven i förhållande till mina verk. Och jag har rätt att bli namngiven enligt god sed. Det betyder att, alltså, det är därför de i radio talar om vem det är som har skrivit musiken. Det är inte för att ni ska kunna gå och köpa musiken, det trodde jag alltid. Att det var konsumentupplysning, liksom. att jag skulle veta vilken bra artist det var. Nu lyssnar inte jag på så mycket musik, men jag trodde det var så. Eh, nej, det är alltså en del av den ideella rätten. Som musiker eller konstnär så har du rätt att bli namngiven. Och då kan man tänka sig att det, det är ju... Det har med Enligt god sed att göra. Det betyder att eh, kyparen behöver inte tala om att ni har hört en låt av Lady Gaga alldeles nyss, även om de har det som bakgrundsmusik. Så, men man har, Enligt god sed... His musiken brukar man inte heller tala om vem det är som har skrivit. Men man har rätt att bli namngiven, enligt god sed. i delarätten. De andra två delarna av delarätten handlar om skydd mot kränkande ändringar. Det vill säga, jag har rätt att hävda ett intrång på den ideella rätten om ni ändrar på, i mina verk på ett kränkande sätt. Och Då är satir inte kränkningar. satire är heller inte ett upphovsrättsintrång. Utan Man har rätt att göra satir av någon annans skapande och det anses vara ett eget verk. Så det här med kränkande ändringar och skydd mot kränkande användning det är någonting som är ganska svåra saker att förhålla sig till. För vad, Vem är det som ska uppleva sig som kränkt? Ja, det är jag som upphovsman. Å andra sidan, vad är en kränkning? Ja, ni vet alla ni som har följt debatten på lärarhögskolan att det där var inte så himla lätt. Vem som var kränkt och inte var kränkt. Det här är alltså väldigt svåra saker. och Det är heller ingenting som någon har blivit fälld för att de har gjort kränkande ändringar. Det är den ideella, rätten. den ideella rätten kan man heller inte avtala bort. Man kan alltså inte lämna ifrån sig den. eller Man kan inte, man kan inte sälja den på det sättet, enligt svensk rätt. Utan man har Den ideella rätten och den följer med upphovsrätten och den har man fått i och med att man har skapat ett verk som uppnår verkshöjd. Sen finns det den andra delen som handlar om ekonomiska rätten. Och Det handlar om allting som handlar om spridning. Rätten att förbjuda och tillåta mångfaldigande av verket. Det är alltså jag som upphovsman som har alla rättigheter att bestämma ifall ni ska få kopiera eller inte kopiera mina bilder. Om ni ska få sprida dem eller inte. Och så brukar jag tänka på Franz Kafka. Jag vet inte hur välbevandrad ni är i litteraturhistorien, men jag älskar Franz Kafka. Och jag tycker att Han är en av de största författarna som världslitteraturen har uppbringat. Ja, men Jag älskar modernism, så klart älskar jag Franz Kafka. Frans Kafka dog ganska ung, och han dog med väldigt tydlig instruktion till sin bästa vän Max Brot. Och Den instruktionen var bränn alla mina verk när jag är död. Och det har han ju rätt att göra enligt upphovsrätten. Han hade ju all den ekonomiska rätten, så han hade ju rätt att förbjuda spridning. Av hans verk. Vad gjorde Max Brod? Han gick direkt till förlaget och sa här är Frans Kafkas verk. Ge ut dem! Och så gjorde de det. Och så sålde de dem och så blev han världskändis. Han hade inte gett ut så himla många verk innan han dog men efter han dog så gav han ut allihopa. Och jag är jätteglad för det. Så att det där med den ekonomiska rätten, och rätten om mångfald och sprida det är bra om man hävdar den innan, att man bränner sina egna verk om man vill. Ja, förlåt, Kafka. Allt det här handlar om Två saker. Rätten att tillgängliggöra den till allmänheten. och Här kommer ju internet in som en del. Alltså jag har rätt att bestämma ifall jag vill tillgängliggöra den till allmänheten eller inte. Och jag har rätten att själv bestämma ifall andra ska få använda mitt material eller inte. Och Det betyder att när ni vill använda andras material då måste ni fråga om lov eller köpa er de rättigheterna. De ekonomiska rättigheterna de avtalar man ofta bort. I den analoga världen så avtalar man bort rättigheterna för att någon annan skulle distribuera och sälja ens verk. Därför att man kan inte distribuera. Jag kan inte göra allt själv. Jag kan fotografera, vara fotograf, men jag har svårt att sälja det till tidningarna och kan sälja de ekonomiska rättigheterna till en bildbyrå som sen distribuerar mina, mina verk till tidningar som sen då säljer dem. Eller som säljer dem till er, tidningarna alltså, med mina bilder i. Det är alltid den delen ligger i den ekonomiska rätten och det är här alla de här så kallade pengarna finns. Och tänk, tänket kring den, ideell, den ekonomiska rätten är ju att du ska kunna tjäna pengar på ditt skapande. Du ska kunna styra vem och hur du vill tjäna pengar på det. Som sagt, vi får en ensamrätt, vi som skapar. Och vi har den ensamrätten i hela mitt liv. Om jag nu säger att jag efter den här föreläsningen förolyckas och, och sen så dör jag, och så är det då 70 år efter att jag har varit död. I ett verk som det här verket, som vi skapar nu, jag och Theresa Love, vi skapar ju en film. Det är också ett verk som skyddas av upphovsrätten. Där jag har en del av upphovsrätten, det vill säga hela mitt manus och alla mina bilder och min presentation. De är alla rättigheter i förhållande till filmen och filmens skapande. Och där är det så att vi har alla upphovsrätt i olika delar. och när vi. I vår gemensamma upphovsrätt kommer vi ha hela livet. Som jag dör idag så kanske Therese lever till hon är 100. Och så är det 70 år efter att hon har dött. Då är verket fritt att användas. Då är det fritt och tillhör den kulturella användningen. Bilder skyddas 50 år från den dagen det skapas. 50 år framåt. Då har man ensam rätt att fatta beslut om hur de ska användas, spridas och så vidare. Det här ger ju mig otroligt mycket godis. Liksom. Men ni då, vad får ni göra? Vad finns det för fri användning? Ja, krasst så är det så att det finns en fri användning och det är citaträtten. Man har rätt att citera allt upphovsrättsskyddat material man har rätt att citera bild, man har rätt att citera text man har rätt att citera film. Vad är då ett citat? kan man fråga sig. Har ni funderat någon gång över vad ett citat är? Kan ett citat vara hela verket, bara att jag tar bort början och så tar jag bort sista meningen i slutet? och säger Nej. Ett citat är också i rimlig omfång. I förhållande till... Man får alltså inte återge hela verket, utan man ska citera delar av verket. Och det här med citat är svårt. Silja Line, Line gjorde en reklamkampanj där de använde sin... Jag tror att de har några bokstäver i mitten. bara. Jag kommer inte riktigt ihåg. Och i, vad heter det, I förhållande till den här kampanjen så hade de ta mig till havet. Den lilla meningen. Det är ju ett citat, eller hur? Och Ni känner alla igen det. Jag kan inte sjunga. Jag kan ju försöka, sjunga så får ni ha roligt stämda för upphovsrättning. Och de fick fel. de hade fel. De hade alltså inte rätt att använda den lilla meningen. Och Anledningen var att den var så starkt förknippad med vad nu heter som sjunger den där låten, som jag inte ens kommer ihåg vad den heter. Så ta mig till havet och gör mig till kung. Det är inte ett citat, utan det är ett upphovsrättsintro. Sorry, jag sjunger inte i alla fall. Men man kan ju citera på andra sätt. Så här kan man också citera. Är det här ett citat eller inte? Vad säger ni? Är det ett citat? Inte mitt verk. Mitt verk är här. Är mitt verk citerat i den här bilden eller är det avbildat? Avbildat. Det är alltså, han har tagit hela verket och avbildat det. Ja, jag, vet. jag skulle säga att det är lite citat. Nu har jag inga problem med att Jag är väldigt smickrad över att någon lägger sin kaffekopp på mitt verk. Men, men vad går gränsen för ett citat och inte ett citat? Va? Det här är ju snott, ja. Jag har gjort likadant med hans. <laughs> jag har snott hans verk också. Så jag jag fotograferar kaffekoppar i ett annat litet parallellt projekt. jag har, så jag har. Så ställt en kaffekopp här framme. Det syns knappt att min kaffekopp är med. För Alla ser bara hans kaffekopp. som är så vacker. Eh, ja, det, och ifall det är snott, om nu Mattias har snott mitt verk så det är det så att mitt verk är licensierat och det här är en bearbetning av mitt verk. Då skulle han haft en annan licens, men vi kommer tillbaka till det. Vill man använda andra skapande så gäller det att fråga om lov. Det vill säga, kontakta upphovsmannen och fråga, får jag använda det här? Får jag använda det här materialet? Och ni tänker, jaha, måste man göra det? Varför har ingen berättat det? Ja. Jag vet inte. Jag hade aldrig hört talas om det heller, tänkte jag säga. Men jag hade hört talas om bonusavtalet och jag vet att ni har också hört talas om bonusavtalet. Är det någon som inte har hört talas om bonusavtalet? Ja. ja. Bonusavtalet är någonting som ni lärare har. Och som er bibliotekarie. Jag garanterar att er bibliotekarie har kopierat det åt er och lagt det i era fack. Jag garanterar också att er bibliotekarie har satt upp en lapp vid kopiatorn där det står någonting om ett bonusavtal. Ni, är det, någon som liksom, det ringer lite klockor. Det sitter någon lapp där vid kopiatorn om någonting, hur mycket man får kopiera. Hur många procent man får kopiera av andras böcker. Och Hur mycket man får sprida och hur mycket man får använda. Lärare har ett ganska generöst bonusavtal som gör att ni får använda delar av andras upphovsrättsskyddade material. I klassrummet. Tillsammans med eleverna. Så ni kan få visa upp vissa bilder och vissa delar av ett verk. Jag kan inte bonusavtalet så bra så jag kan liksom referera till det. Det är bra att läsa på bonusavtalet så man vet vad som gäller faktiskt. Sen är det en annan sak med det där bonusavtalet. Det gäller inte på internet. Så bloggar ni med era elever eller gör webbplatser eller era elever gör bloggar eller webbplatser som en del av skolarbetet så får de inte ta bilder från Google eller andra webbplatser utan att fråga upphovsmannen om lov. Bilder som ligger på Google är alltså inte fria bilder. Det är inte bilder som man bara kan ladda ner och så kan man länka till upphovsmannen. Det räcker inte. Man måste kontakta upphovsmannen och fråga får jag använda den här bilden. Så För att gå tillbaka till den här bilden som jag hade med i början av min presentation. Får vi publicera den här bilden på nätet? Så var svaret ja kanske. Vi vet inte. Förlagen brukar vara ganska generösa med att använda, låta en publicera deras material. Ordfront är väldigt generösa gentemot skolor och låter skolor använda deras omslagsbilder i skoluppgifter. Vi kontaktade förlaget och förlagsredaktören till John de Lindqvists roman och så frågade vi får vi använda omslaget på våra webbplatser. Och De sa ja, det får ni, så länge ni talar om vem det är som har skapat bilden. Vi ville också ha bilder på John Linkvist. Lindqvist. Vi kontaktade förlaget igen. och frågade, Får vi använda de bilderna? Och då sa de, ja, det får ni, så länge ni talar om att det är Maria Ajvide Linkvist som har tagit bilderna. Och jag har haft elever som har jobbat med modebloggar och som kontaktat modeförlag eller mode redaktioner och olika varumärken för att fråga får vi använda, får jag använda de får använda bilderna på Gucci-väskorna i min blogg. Och Då brukar de säga ja. Det intressanta är ifall de, säger ja, de som säger ja verkligen har rätten att ge henne rätten att återpublicera. Har de alla ekonomiska rättigheter eller inte? Det är jag inte så säker på. Så det är inte riktigt där jätteenkelt. För det är nämligen så att när man köper bilder eller material så är det inte säkert att man köper alla rättigheter. Man kanske bara köper rättigheterna för att få använda den här bilden en gång. Och då ligger de ekonomiska rättigheterna kvar hos upphovsmannen. Så man kan hitta bilden hos oss. Men man måste sen gå till upphovsmannen för att fråga hur man får använda dem. Allt vårt material är under Creative Commons. Även våra illustrationer är under Creative Commons. Även om det inte kanske, ja, det är inte lika fri licens som den tryckta texten. Vad händer sen då? Vad händer efter, 70 år, efter att jag har varit död i 70 år? Eller efter att Love och Theresa har varit döda i 70 år? Ja, det blir vårt gemensamma kulturarv. Då är det fritt. Då är det fritt att använda, fritt att sprida. Eh, så där, kan man säga. Lätt att säga. Ja, man får sprida kopior i alla fall. Och På nätet finns det massor, och jag menar verkligen bokstavligt massor med digitaliserat kulturarvsmaterial. Jag tänkte att ni, ja, om ni inte är svensklärare, så, så får ni bli det i kväll. Det är ju Strindbergs jubileumsår i år. Alla de här bilderna de är helt fantastiska. Jag vet inte om ni har varit inne på, Flickers, på KBs flickekonto och tittat på det sättet som är självporträttet av August Strindberg. Från det han är ung, alltså, Jag menar, han är jätteung, titta här! Det är bara en liten pojke, tills han är en tjock, fet 67-åring. alltihopa kan man liksom ladda ner, fritt använda, fritt sprida. De här bilderna är alltså så gamla så de har inte längre någon upphovsrätt. Men när man använder dem så ska man självklart ange vem det är som är fotograf. Och om det är Strindberg som är fotograf så anger man fotograf Strindberg såklart. Den ideella rätten finns ju fortfarande kvar. En annan resurs på nätet är Riksantikvarieämbetet som ligger på Flickr Commons. Och deras bildmaterial, jag vet inte om ni har sett det? Jag Passa på att sälja in lite bra grejer på er. Det här är riktigt bra, och spännande grejer. En del är jättetråkiga. Det är mycket gubbar med skägg och det är mycket runstenar. Blandat med de där de runstenarna finns det bilder på Stockholm. Det finns bilder på Gotland, det finns bilder på unga flickor på vägen. här. Det här känns lite som en målning av Karl eh, Oskarsson, tänkte jag säga. Det heter han. Ja, ja. Det känns liksom igen. Vi känner igen det i tiden. På Flickr finns det en hel avdelning. Jag vet inte om ni känner till Flickr. Flickr är en bilddelningssajt som Yahoo äger. På Flickr finns det en hel, del, en hel sajt som heter The Commons. Här finns det fritt kulturarvsmaterial som man får använda, fritt sprida, fritt bearbeta. Ja, helt fritt jobba med. Ja. De är lite olika. Det beror lite på. De svenska institutionerna... Och Nu ska jag bam, slå dem lite, när jag fick den frågan. Lars, när du tittar på det här så hör du att jag håller med dig. De här bilderna är inte speciellt högupplösta. De är 670 pixlar. De har jättesmå bilder, tyvärr. Riksantikvarieämbetet är småsnåla med sina bilder. Varför förstår jag inte. Hello, Lars? Lars jobbar på Riksantikvarieämbetet. Men det finns andra institutioner. De amerikanska institutionerna, Nasa till exempel, de ger ut såna här. Jag menar, när ni ser de där bilderna i tidningen om bild, den fantastiska bilden av jorden som de har köpt på Scanpix, då finns den gratis. Högupplöst. Och jag menar ganska stort högupplöst på Nasas, NASAs flickekonto. National Library of Congress har stora, fina bilder både på indianer och kvinnor från depressionen. De amerikanska institutionerna är väldigt generösa med sitt bildmaterial. Och anledningen är väldigt enkel. De har en helt annan tradition i förhållande till... det som... Offentligt finansierat, det ska också vara offentligt tillgängligt. Vem som helst ska få ladda ner, använda, fritt sprida. Och det bygger hela deras offentligt finansierade kulturarv på. Och därför kan man hitta hur mycket som helst. Jag jobbar stenhårt för att de svenska kulturarvsinstitutionerna ska göra samma sak. Lägg upp högupplösta bilder med generösa licenser. Och här Nu pratar jag bara som om jag vore Creative Commons. Ni borde också prata som om ni bara var Creative Commons där. Ett arbete i webbstjärnan. Det här är en av mina elever. När hon hade varit klar med sin webbplats och de hade jobbat med att skapa bilder och texter, för vi gjorde mycket eget. För Det är också ett Om man inte kan hitta material på nätet, fotografera själva. Då får ni själva upphovsrätt. Då kan ni säga som Rebecka gjorde, alla bilder på hemsidan är tagna. Rebecka Gustafsson och föreställer platser som jag, John Ajvide Lindqvist beskriver i sin roman Låt det rätte komma in. Bilderna är skyddade enligt upphovsrättslagen och får inte kopieras. Det är inte riktigt sant, för man får ta en privat kopia. Man får inte sprida kopian. Och vi ser ju det i webbstjärnan. Vi ser såna här fantastiska... Upphovsrättslagen kommer skydda det jag skriver och bilderna som jag lägger in eftersom man inte får ta bilder och text från någon annan utan att fråga. Och om någon tar min text eller bild utan att fråga så kan man anmäla dem för att de inte har följt upphovsrättslagen. Det här är en elev som går på gymnasiet som, som genom webbstjärnan faktiskt har kommit i kontakt med upphovsrätten för första gången tror jag och har en ganska fin föreställning om vilket fantastiskt skydd hon har genom upphovsrätten. Och det tycker jag är grymt. Liksom. Upphovsrätt i en digital vardag, hur ser det egentligen ut? Hur ser upphovsrättsdiskussionen ut? Jag vet inte om ni för sådana diskussioner med era elever. Jobbar ni med webbpublicering så bör ni göra det. Förr eller senare behöver ni göra det. Och jag, älskar, jag älskar den här historien. och Jag ska ta den, och sen ska vi ta en liten paus, en bensträckare på tio minuter. Så kan ni fundera på henne under rasten. Helene Hegemann. Helene Hegeman, hon debuterade våren 2010 med en roman som hette Axelot Roadkill. Hon är 16, då är hon 16 år och tyska. Och hennes roman gör succé. Fullständig succé! Alla bara säger wow! Vilken roman! Vilken skildring av ungdomen på 2000-talet! Och Alla är alldeles fascinerade av att en 16-årig flicka kan ge ut en roman med sån särprägel, med sån autenticitet och med sån känsla för hur det är att vara ung på 2000-talet. Ganska snart, ungefär så där några veckor, hon hyllas av alla. Alla kulturjournalister bara säger Wow! Vilken skribent! Vilken författare! Det är liksom... Åh, det unga 00-talet. Ganska snart kommer vi fram till att det är inte är hon som har skrivit det. Ungefär 60 av hennes roman är egentligen bara ett plagiat. Hon har tagit någon annans blogg och så har hon gett ut den i sitt eget namn. Hon har inte gjort någon hemlighet av det. Utan det står redan i inledningen att hela hennes roman är egentligen bara en spegling av den verklighet hon lever i och att hon har lånat friskt av andra. Men hon anger inga källor och inga, ingen annan som upphovsman. Det blir en liksom, storm. Det är ju ett plagiat. Och är det någonting som är värre för en konstnär än att bli anklagad för plagiat? Jag vet inte vad det skulle vara. Att man liksom bara kopierat någon annans verk och gett ut det man eget namn. Det är fult! Det får man inte göra. Och hon blir genast... Från att ha varit hyllad till att vara liksom ett gudabarn så blir hon genast den där som bara plagierat. Då ställer sig flickan upp, 16 år, ställer sig och hon skriver en insändare. eller Hon svarar i den tyska pressen så, så säger hon så här. Ja, det är ett plagiat. Och Sen säger hon och jag är bara ett uttryck för ett ort, årtionde med urholkning av upphovsrätten, som gör att jag har rätt att kopiera och förvandla vad jag vill. Och Sen fortsätter hon i den här diskussionen och säger så här, det finns ingen originalitet. Bara äkthet. Och jag skiter i vad människorna har fått sina egenheter. Jag är bara intresserad av vad de tar vägen. med dem. Och vem är förresten jag? Annat än en produkt av er. Jag hyr bara i andra hand, i min egen hjärna. Hon är 16 år. Vilket försvar, va? Coolt. Det här är ju verkligheten med upphovsrätten på nätet. Jag kan jag kommer med fler exempel. Vi tar tio minuters rast. Om, nu har jag micken. Så att jag såg en fantastisk föreläsare på Youtube Förra veckan och han sa så här Han sa så här... Åh, jag är som Opera. Jag springer runt med micken. Nu gjorde han det också. Sen sprang han runt där. och Det var en stor hörsal, så att man såg ingenting när han försvann upp i mörkret. Det var jätteroligt att se. Nu är det jag som är Opera. Så vill ni ha ordet, säg ni till mig så ska jag gå runt med micken. Är det någon som vill reflektera över Helene Hegerman? Den här texten som du nu visar, det är ju ett citat. Ja. Och förmodligen så skrev hon på tyska ja. och så är det översatt. Ja. Det är Svante Weiler som översatte. Ja. Och Det kan du visa här, ja, för att det är ett citat. Men om du skulle vilja publicera det på nätet, då kan du också göra det om du har citattecken och refererar till var du har fått det ifrån. Japp. Det kan jag. Och det har jag gjort också. Det finns på min blogg. Eh, med ett citat. Och det är ett långt citat! <laughs> Mycket långt. Typ hela hans krönika. Så egentligen kanske det inte är ett citat, men... Ja, ja, jag kunde inte låta bli, för det är en så himla bra text. Eh, Svante Wehler, eh, skrev, eller han hade ett radio, en radiokrönika kring det här. Först så skrev jag av från radion. Och Sen så hittade jag att han hade publicerat den. Då gjorde jag här copy-paste. Ja. ja, hon skulle kunna göra ett konstverk av det här precis som han gjorde av det andra. Ja, ja. den här är, jätte, jättestark. Den är verkligen det. Nu blir jag dålig på att springa med micken. Jag springer med mick mm. Upphovsrätten har ju en, en, ett syfte också, det är ju att skydda eller ge de människor som lever på att skapa bilder en möjlighet att leva på dem, så att säga. Mm. Ger dem möjlighet att leva. Och Tar man bort den möjligheten, då minskar man ju, så att säga. Absolut. Ni... Så att, så att man får ju inte undervärdera den copyrighten, så att säga. Den är ju viktig. Sen, sen är det ju fantastiskt att kunna ge andra människor möjlighet att använda bilder. Mm, Så är det. Absolut. Sen tycker jag att det här citatet är också spännande av det skälet att hon fråntar sig själv allt ansvar i den här texten. Jag har inte någon egen hjärna, det är någon annans hjärna jag har i mitt huvud. Det är, och det är också intressant. Ja, alltså upphovsrättens syfte är ju att man ska Alltså, den skapas ju för att den som... Man säger att skapande är en bristvara. Kreativt skapande är en bristvara. Och för att man ska kunna leva på sitt kreativa... Brist, eller, för att det ska komma kreativt skapande så ska man också kunna leva på det och man ska kunna tjäna pengar på det. Det ska inte vara någon annan som bara kan stjäla det. Jag brukar ta exemplet med Shakespeare. Han skrev ju sina verk på 1600-talet. Då fanns det ingen upphovsrätt. Så han skrev aldrig ner sina verk. Anledningen var väldigt enkel. för Hade han skrivit ner dem, hade någon annan tagit dem. Och gett ut dem. det alltså det vill säga spelat upp dem. Istället så var det så att När man tillhörde Shakespeares så lärde man sig sina vad heter det, repliker. Och så lärde man sig en stickreplik. Det vill säga det som den skådespelaren före skulle säga när man själv skulle börja prata. Så Man kunde de tre sista orden i den repliken, och så kunde man de, nästa kunde de så, så gick det till, för man, ingen hade hela texten. Därför Hade man hela texten, så var det någon annan som bara spred den och tjänade pengar på den. Det man kan diskutera i förhållande till upphovsrätten det är ju hur långt det här skyddet ska vara. Det tycker jag man kan diskutera. Och hur skyddet ska vara. Eller liksom, vilken omfattning ska det vara för, liksom, i 70 år? Och varför är det så långt? Varför är det så att vi har en skyddstid hela min livstid och 70 år efter att har dött? Vem vinner på det? Och vad finns det för syfte bakom de skyddstiderna? Min upplevelse är ju att i de här jättelånga skyddstiderna så är det mycket av det som skapas idag som låses in av upphovsrätten och som aldrig vi kan berikas av. Och som aldrig skapande kan berikas av. För jag tror att skapande skapas av andras skapande. Men det är min föreställning. Och det är mitt ställningstagande. Varför skyddstiden är så lång? Det finns det flera teorier kring. En är fantastisk, den tycker jag är rolig. Det är den om Walt Disney. Ja, det handlar om skyddstiden för Walt Disneys verk. När den börjar närma sig 70 år från det att Upphovsmannen var ska, eller liksom filmerna skapades då ökar viljan att trycka på i lobbyorganisationerna i Washington och genast får man till en liten förlängning. Och så finns det grafer på nätet som visar sambandet mellan hur man förlänger skyddstiden och hur Musse pig närmar sig utgångsdatum. Det är en teori. Den andra är att det handlar egentligen om Mein Kampf. Vem äger rättigheterna till Mein Kampf? Vet ni det? Jag tror att det är Bayern i Tyskland. Jag är inte säker på vilken bundsrepublik det är. Men det är en av bundsrepublikerna som äger rättigheterna. Och när rättigheterna för Hitlers verk börjar närma sig skyddstidens slut, då ökar viljan att öka längden på skyddstiden. För att man vill inte att verket ska bli fritt. och spridas. Sen finns det säkert andra teorier också. De här två är de som jag har fastnat för. Men upphovsrätt är svårt, och det är svårt i en digital vardag. Det är svårt i förhållande till en yngre generation men det är också svårt i förhållande till de medier vi arbetar i och de medier vi lever och andas i. I alla fall jag. Det här är... Mina bilder. Det är mina verk. Det är jag som har fotograferat alla de här bilderna. Det är jag som har upphovsrätten. Jag har i och för sig valt att licensiera dem, jag har i och för sig valt att lägga ut dem på internet. Jag har i och för sig sagt att du får använda dem fritt. Jag får väl skylla mig själv. George Takai. Vet ni vem han är? Är det någon som är träckig här? Nej. Ja, han är en sån Star Trek-stjärna. Han har en jättestor fanpage på, på Facebook. Så där tusentals människor, om inte fler... Alltså säkert tjugotusentals, kanske hundratusentals människor som gillar hans fanpage. Hela hans fanpage... och Nu är det min beskrivning. Ni förstår att jag kanske känner mig lite kränkt av George Rackai. Kanske. Eh, han eller hans fanpage går bara ut på att han delar bilder med lite roliga texter som folk gillar och som delar vidare. Det är min beskrivning. av hans fanpage. Jag må ha fel, men jag har inte gjort någon djup analys. Alla bilder är mina. Collaget är inte jag som har gjort det, det är någon annan. som har gjort det är någon som har laddat ner mina bilder från nätet satt ihop dem i ett eget verk och gjort ett collage. Kanske är det George Takai. Kanske är det någon annan. Han valde att dela det på sin fanpage med eh, orden fetta accompli...' Jag kan inte ens tyka. så. Och Han får ju en otrolig spridning. Han är ju George Takai. Han är inte Kristina Alexandersson. 13 630 personer gillar det här. Han har 696 kommentarer. Jag har inte fått mer än kanske tre på mina bilder. Han har 4 655 delningar. Det är ju schysst, alltså. Och när han delade så börjar alla andra dela det sprids och Det sprids och det sprids. och Till slut så hamnar det hos mig också. Och när jag ser det här... Verket. Så tänker jag ju, fasiken, det är ju mina bilder! Och så blir jag lite smickrad. Sådär. Så glad att jag blir. Och Så blir. laddar jag ner det där. Och så tänker jag, det är ju mina bilder. Och Jag vet ju att jag har delat dem under Creative Commons. Jag ska prata om Creative Commons. Jag har delat dem under Creative Commons. Och det betyder att Hela det här verket också är under Creative Commons. eftersom jag har tvingat på den personen det. Så jag laddar ju hem det. till mig. Såhär laddar upp det på min För jag delar mina bilder på flickor. Och Under där så skriver jag ett litet hjärta. Med sån här, vad heter det, inte, Jag skriver inte hjärta, utan jag gör som man gör i internetvärlden. Jag gör ett sån här större än eh, trea. Och så skriver jag under Found it on Facebook. <laughs> för Jag kan inte attribuera den som har gjort det. Och jag hade gärna gjort det. Jag tror inte att det är George Dacai, tyvärr. Det är naivt. Liksom. Och ja, såklart. Jag får också spridning på mina bilder. Och mina vänner tycker att det är jättefantastiskt. Och, sådär. och det, här, det här verket, det är det mest spridda bild jag har. Det är, inte min, det är inte jag som har gjort den ens en gång, det är någon annan. Men det är, det är den bäst sprida jag har. Och den hamnar på andras bloggar. Den bloggas, den hamnar på Google+. Den hamnar på flickor. Jag har en flickorkompis som laddar upp din sin bildström. Och jag blir bara så här, hur tänkte du nu? Liksom. Men han laddar upp den för han vet ju att den är under Creative Commons. Så han kan ju tala om att den är under Creative Commons. Och att det är min bild. Och till slut så hamnar den på en blogg som heter, som är gjord av J-Mug. Och J-Mug, jag vet inte vem han är men det är ungefär så det är på internet. Man vet inte vem den andra är. Men, men han är liksom en fantastisk bloggare. Han har 30 40 000 följare på Twitter. Och Så delar han den här länken på Twitter. Och När han delar den på Twitter så retweetar folk, för de tycker ju om de här bilderna. Och Det underbara är att då hamnar ju också hos så småningom. Och så är det en diskussion under hans, bilder, eller under hans bild. Och det är Sandra Snann som har börjat den här diskussionen. Och jag har bara gjort en skärmdump. Och hon säger, wait, these were made by Christina Alexandersen. Why not link? Det är alltså ett väldigt hövligt sätt på internet att tala om att det här är bilder gjorda av dig, jag länkar till dig. Jag ger dig lite trafik, jag ger dig lite Google juice, säger vi så här töntarna. Och sen så fortsätter hon, jag tror att, I guess a lot of people, myself included, I even posted a comment, since deleted, Asked for prints to buy. Thought you made these, since Gruber linked to you, I guess you didn't mean for that to happen. Again, via the circus of the modern web, How told me becomes more important than who made it. Och jag kände bara här, Gud, här är någon som försvarar mina rättigheter. Fint. Och Sima han går också in i diskussionen och säger Hmm, I don't like this. Where is acknowledgement of the original photographer K. K. Alexandersson? Jag går under namnet K. Alexanderson. I think not including this is bad style, to be honest. Det är fint. Här finns det liksom rättighetsförsvar. Men jag älskar mig, det är inte jag. Det är någon annan som kallar sig mig. Så hon går in i den här diskussionen och så säger han så här Wait! Everyone is calling for Kallik Sanderson to be credited. That flinke länk för han lägger upp en länk efter den här diskussionen has the following under the photos found it on Facebook. <laughs> Shouldn't we be calling for attribution of the original source? Och Helt plötsligt inser jag ja, men hela världen vet inte att det är jag som är källan. Och andra sidan, Å ser jag att jag måste vara tydligare med att attribuera mig själv. Alltså Jag måste till och med attribuera mig själv för att jag ska hävda att jag är upphovsmannen. Och Så här ser ju verkligheten ut. Lättigheten att dela och sprida andras verk utan att ange vem som är upphovsmannen är enormt stor på internet. Och Det kan man ju tycka att det är, ju det är svårt, och det är ju komplicerat. Och Det gör ju att det här med upphovsrätt blir komplicerat, speciellt om man lever på sitt skapande. Man kan tycka att du är bara en hobbyfotograf som håller på med det där på lite trams. och lite larv. Det spelar inte så stor roll för mig. Nej, det gör inte det. Det spelar inte så stor roll för mig. Och Jag respekterar dem som vill ha sin fulla rätt, alla sina rättigheter. Det är inte det jag säger inte det. Jag säger att det som är svårigheten är att det är väldigt svårt att jaga sina rättigheter. För Det är det man får göra. Är du framgångsrik på den moderna webben, så är det det du får ägna din tid åt. Att jaga och försvara dina rättigheter, om du nu tycker att det är det viktigaste. Jag har gjort det. Jag kommer tillbaka till det. Jag har försvarat mina rättigheter. Jag har jagat. Jag har försökt. Nu ska jag inte gå in på det. Alla rättigheter eh, är mina. Det är defaultläget i upphovsrätten. Och Det är också det som vi ska lära alla våra barn och alla våra elever. Att så får man inte göra. När min son ska göra en läxa där han ska ha en bild på Skansen så får han den instruktionen av mig också. Alla rättigheter är, är, är reserverade. Du får ta en bild som är fri. Du får använda en bild på internet som gör att du får använda den. Och Det är här Creative Commons kommer in som en möjlighet. En möjlighet både för den som vill dela och sprida och den som vill använda andras material på nätet. För det är ju så att Internet som arena eller som plats gör att sprida dela, kopiera, kostar inget. Till skillnad från när jag skulle trycka och ge ut den här bilden. Då behövde jag ju en förläggare. Här behöver jag ingen förläggare. Jag kan distribuera min egen konst eller mitt eget skapande väldigt lätt med hjälp av det här mediet, och jag kan få hjälp av andra. Och Det finns de där idioterna som jag själv som vill dela med sig av sitt skapande fritt, av flera skäl. Jag gör det, därför jag är ålagd det. Jag är ålagd av min son. Du får använda mina leksaker så länge du gör dem kända på internet. Jag tror också på Creative Commons, men Creative Commons är mitt verktyg för att göra dessa leksaker som, inte är, som är kända utan mig men i mitt sammanhang blir kända genom mig och Creative Commons. Creative Commons, vad är då det? Ja, det är ett licenssystem. Det är licenssystem som bygger på upphovsrätten. Förutsättningen för att licenssystemet ska fungera är upphovsrätten. Vi säger inte att upphovsrätten ska bort. Vi säger inte att upphovsrätten är fel. Vi säger bara att upphovsrätten gör inte att alla som vill dela sitt skapande fritt kan göra det. Det finns alltså människor, och det trodde de jurister som skapade Creative Commons att det finns människor som vill dela sitt skapande fritt. och få andra att sprida det. Det är ett licenssystem vars syfte är att försöka få, ge andra möjligheter att sprida kunskap, eh, konst och vetenskap fritt. Och man vänder på läget. Istället för att man måste fråga om lov först så har jag gett er lov i förväg. Jag säger ni får sprida, kopiera och använda mitt verk utan att fråga mig om lov. Först. Det är liksom det som är default-läget. Man ändrar på det. Så att Det första man måste ta ställning till när man, om man vill licensiera det är ifall man vill att andra ska få använda skapande fritt utan att fråga om lov först. Vill man inte det, då är det precis som med Aron. Då ska man välja vanlig upphovsrätt. Och Då behöver man inte ange någonting. Man behöver inte ange det här C. -t. Det finns där ändå. Så det här C fyller ingen funktion i svensk rätt. Det är bara en snygg cirkel med ett C i. Creative Commons har plockat upp C och så lagt till ett till C. och Det bygger på fyra villkor. Man begränsar, användandet, eller man styr, användandet genom att lägga på Villkor. Man gör ett avtal där man kan bestämma hur många villkor eller vilka villkor man vill att alla ska använda. Det finns fyra villkor. Ett är absolut, ett är någonting som man måste ha med, som alla licenser bygger på. Och Det är den här ideella rätten. Ni kommer ihåg rätten att bli namngiven. Skyddet mot kränkande användning, skyddet mot kränkande eh, förändring av verket. Allt det ligger i villkoret erkännande. Creative commons är också gjort inte bara för jurister eller för de som förstår upphovsrätt, utan det ska också vara gjort för oss vanliga människor. Vi ska också förstå vad, vad Creative commons och vad den här som har skapat materialet ska förstå. Eller hur de har licensierat sitt material. Och därför har man gjort symboler. Så Till alla licenserna så finns det tre lager. Det finns en enkel text som vi kan förstå, som ni kan förstå. Det finns det en juridisk text som juristerna förstår, för de är egna människor med ett eget språk som ska hålla i domstol, som ett avtal. Och Sen finns det en till nivå, och det är metanivån. Det är för maskinerna. För Det här är ett licenssystem som är skapat för en digital arena. Så Det finns alltså en metanivå som gör att maskinerna kan läsa av ifall materialet har Creative Commons-licens eller inte. Den här licens, eller det här villkoret kommer med alla licenser och heter erkännande, eller förkortas BY. Sen finns det tre till villkor som man kan välja att lägga på sina verk. Man kan lägga på villkoret icke-kommersiell. Det vill säga Man kan säga att ja, du får använda mina verk fritt. Och du får sprida och kopiera dem så länge du erkänner mig och mig som upphovsman. Men du får inte använda dem i kommersiella sammanhang. Du får alltså inte använda dem för att tjäna pengar på dem eller i marknadsföringssyften. Det är icke-kommersiellt. Icke eftersom man har alla rättigheter till det man har skapat så kan man också bestämma ifall man vill låta andra bearbeta det eller inte. Det tycker jag är coolt. Alltså jag kan skapa någonting och sen kan jag bestämma att du får inte bearbeta mitt verk. Alltså, ja, men man kan också säga, du får bearbeta mitt verk. Creative Commons har alltså ett villkor som heter dela lika, eller på samma villkor, som handlar om bearbetningar. Och det handlar om, vill jag tillåta bearbetningar eller inte? Vill jag tillåta bearbetningar så kan jag styra hur de här bearbetningarna ska få spridas. Jag kan säga att du får bearbeta mitt verk, men jag vill att din bearbetning av mitt verk ska spridas under samma villkor som du fick ta del av mitt verk. Det vill säga, dela lika på samma villkor under Creative Commons, under samma licens. Du får bearbeta, men sprid under samma villkor. Sen har vi ett fjärde villkor som handlar om bearbetningar också, men den säger att du får inte bearbeta. Det ska spridas så som jag skapar det. Det är de fyra villkoren. Erkännande, icke-kommersiell, på, vill på samma villkor, eller dela lika och inga bearbetningar. Det gör att vi får sex stycken licenser. Det är den friaste licensen det är Creative Commons erkännande. Hittar man bilder, musik, filmer som ligger under den här, hittar man filmer på Youtube så ligger de filmerna under den här licensen. Erkännande... Det vill säga, du får bearbeta, du får tjäna pengar på den för att använda den kommersiella syften så länge du talar om vem som är upphovsmannen till det verket som du bearbetar eller tjänar pengar på. Sen har vi licensen under erkännande, dela lika. Det vill säga, du får bearbeta, du får sprida, du får tjäna pengar på verket. Men om du bearbetar och skapar ett nytt verk som du vill sprida så måste du sprida nya verket under samma licens. Erkännande. Samma villkor. Den tredje licensen. Erkännande. Inga bearbetningar. Det innebär att du får använda verket, du får sprida det, du får tjäna pengar på det. Men du får inte bearbeta det. Du får inte ändra i verket. Det ska spridas så som det, vad heter det ursprungligen skapades. Du får inte heller byta licens eller så. så klart, För det ingår ju i det. Sen har vi alla, eller alla licenser, men med villkoret icke-kommersiell på den här sidan. Erkännande icke-kommersiell. Du får fritt sprida verket, fritt bearbeta det. Du får fritt bearbeta det och sprida det under en annan licens. Men du får inte tjäna pengar på det. Erkännande icke-kommersiell, dela lika. Du får, om det är den här licensen, så betyder det att du måste tala om vem som är upphovsmannen. Du får inte tjäna pengar på det. Och Ifall du vill bearbeta det, så ska du sprida det under samma licens. Erkännande, icke-kommersiell, dela lika. Och Den sista licensen är erkännande, icke-kommersiell, inga bearbetningar. Den här licensen säger att du får fritt sprida verket, du får fritt kopiera det, du får fritt ladda ner det. Men du får inte bearbeta det och du får inte tjäna pengar på det. Så det är den mest restriktiva licensen. Ja, vad innebär det här, då? Ja, det innebär att om jag nu tar den här bilden... som Mattias, nu Mattias min andra fotograf idag. Om jag tar den här bilden på mig själv så ska jag ange vad bilden heter. Den heter Kristina Alexandersson. Den är tagen av Matilda och den ligger under licensen erkännande icke-kommersiell. Ifall jag lägger upp den här digitalt, så ska jag också tala om var jag hittar den. här. Jag ska lägga länkar till bilden, till upphovsmannen och till licensen. De ligger under bildtexten. Men jag kan också välja att göra så att jag lägger på ett raster eller ett filter, som jag gjort i det här fallet, och så bearbetar jag den. Och då talar jag om vad bilden hette och vilken licens den sprider under och att den är bearbetad av mig om jag vill sprida den. Hittar man material under Creative Commons så är det så att licensen följer med verket. Den följer alltså med bilden i det här fallet. Och Det gör att den följer med verket lika länge som upphovsrätten. Och Då kan man tänka sig oh, att får ju inte får ändra mig. Det är klart Man kan ändra, man kan alltid ändra sig. Man kan alltid säga oh, att vill inte det. Men de verk som är spridda under erkännande icke-kommersiell, dela lika de kommer fortsätta ha rätt att spridas under erkännande icke-kommersiell, dela lika. För det är liksom verket som har licensen. Sen kan jag ändra licensen till något annat. Ha, varför använder man Creative Commons? Ja, jag har använt det som ett verktyg för att sprida. och så kan man säga så, aha, Har du lyckats då? Jag brukar visa att jag faktiskt är ganska framgångsrik. Jag måste skryta lite. Jag gör det. Det här är min statistik. Ni ser, jag har inte så... Allting på nätet går att mäta. Det här är min Flickers-statistik. Det här är mitt konto. Det här kontoutdraget är från den 20 september. Och här så har det varit den 25-26 oktober. Jag har i princip i genomsnitt, har jag väl kanske, 1000-2000 views. Det här är alltså 1000-2000. det här strecket. Det ser ut som ingenting, men det är det. Det är lite. Det som har hänt här med mina bilder, det är dels att jag delat dem på flickor. Jag har delat dem under Creative Commons. Men jag har också fått någon amerikan, inte George Takai utan någon annan amerikan som gillar mina bilder och som har bloggat dem. Och Han har valt att blogga dem, och när han bloggar om så spreds det som en fin sån här bloggbävning, eller vad man ska kalla det. Jag vet inte vad jag ska kalla det. Så att Man bloggar om dem i flera andra omgångar. och så där. Det gjorde inte så mycket min statistik, men sådär 2 000 views varje dag. Någonstans här så blir jag kontaktad av en bildbyrå i London som säger att oh, vi skulle vilja göra pr på dig. Vi skulle vilja eh, se om vi inte kan få liksom, publicera... Eller göra, berätta om dina bilder. Vi vill skriva om dina bilder, säger de. Och så händer ingenting under hela september och början av oktober. Men så säljer de in sin historien om mig och mina bilder. Här publiceras den i Storbritanniens näst största tidning, Daily Mail. Det syns inte sådär jättemycket men jag har 40 000 views den dagen. Och det är sådär, om jag nu har 40 000 views på internet så är ju det bra. Och sen går det ner dagen efter och sen, här ringer Aftonbladet mig och säger vi skulle vilja skriva om dig. Och när Aftonbladet skriver om mig så får jag 170 000 views. Aldrig fått det om jag inte hade haft en Creative Commons. Jag kan liksom låtsas att jag är jättebra. Fotograf och att alla skulle gilla det jag gör. fotograf och Men det hade inte hänt. om det inte var för Creative Commons. Jag hade heller inte hamnat här, utan Creative Commons. eller här, utan Creative Commons. Jag hade heller inte blivit ombloggad av George Takai i januari där han någon annan har lagt till två andra bilder, som inte är mina. Bilder, och gjort en ny. Och den här är ju ännu mer populär, för den har ju 11 000 views. När jag är som mest populär där, så blir jag också kontaktad av Yahoo. Ni vet, Yahoo. Det kommer ett mejl, så där klockan 10 på kvällen, från Yahoo Sports. Av alla, liksom. Nej, Yahoo Games här. Yahoo är det som kontaktar mig. Där det står Hej. Vi skulle vilja göra en publicering av dina bilder. Vi skulle vilja publicera dem på första sidan hos oss. Och Ifall du vill det, så allt du behöver göra är att gå med på följande villkor. Ge oss alla rättigheter. till dina. vi vill inte ha, dina, Du får självklart ha kvar dina rättigheter men vi vill ha en oinskränkt rätt till att få publicera, återanvända, sprida bearbeta använda alla våra subvarumärken fritt, utan att betala en enda spänn. Allt du behöver göra för att vi ska publicera dina bilder det är att du svarar här mejlet och säger I agree. <här> och jag tänkte, herregud! <här> Först blir jag lite smickrad. Yahoo. Och så läste jag det, och så skrattade jag lite och så tänkte jag så här, ja det går inte att svara. på det mejlet. Hur jag än svarar så har jag ju liksom gett mig tillkännande liksom, godkännande. Så Jag, tänkte, jag svarar inte. Och så gick jag tillbaka till jobbet, det här var en torsdagkväll och så kom jag hit på fredagen och så sitter vi på vårt fredagsmöte och pratar om Googles fruktansvärda villkor. Jag menar det här är ju här är internets helgedom. Liksom. Avtal är nåt som intresserar oss. Och vi pratar om det här nya avtalet som Google har som innebär att varje gång du publicerar nåt på Google så ger du Google oinskränkta rättigheter till allt det du har skapat. Och De har en, liksom, en oinskränkt licens att fritt använda det, i alla deras varumärken. Och ja, allt det där. Precis samma. Och Jag bara, ja, men det hände mig också, säger jag. Det var Ho som mejlade och sa det. Och så gick dagen och jag tänkte att jag behöver inte svara på det där mejlet. För det behöver man inte, Försvarar man inte så samtycker man inte. Då har jag inte sagt att jag går med på det. På kvällen, så där lagom vid elva droppar jag in lite mejl i min mejlbox där det står grattis till publicering på Yahoo. Och Yahoo lägger inte bara upp det på sin första sida. Utan De lägger också upp det på sin fanpage, alltså på Yahoo Games fanpage. Och jag tänker, herregud. Jag har ju inte gett mitt tillstånd. Vad betyder det här? Har jag gett dem alla rättigheter till alla mina bilder oinskränkt för att de ska få använda fritt i sina varumärken? och subvarumärken? Vad ska då George Lucas säga? Fan också. Vad jobbigt det blev. Och Jag tänker... Jag har två alternativ. Antingen så tänker jag wow, det här är ju coolt som helst. Jag får värsta genomslaget. Jag kommer bli bli liksom fotografen nummer ett med Stormtroopers. Eller så säger jag nej, det här är inte okej. Okay. Jag har en Creative Commons-licens på mina verk som innebär att du måste erkänna mig som upphovsman. Du måste tala om vad verket heter. Du får inte använda det i kommersiella sammanhang. Och ifall du vill bearbeta det så måste du fortsätta att sprida dem under samma licens. Yahoo är fan i mig inte icke-kommersiell! Eller är de det? Är det så att Yahoo tycker att de har rätt eller är det så att jag har gett de här rättigheterna när jag blev medlem i flicker? Jag börjar genast läsa alla avtal. Såklart. Jag tror att jag har gett de där rättigheterna faktiskt. Jag tror det. Jag inser att jag har nog det. Vad ska jag göra? Jag vill inte ha det så här. Jag vill hävda att creative commons fungerar. Jag vill hävda inför lärare att man kan tro på creative commons. Man kan skapa saker och man kan låta det fritt spridas på nätet. Och man blir inte utnyttjad. Så säger min man till mig så här... Ja, Du måste bestämma hur du ska göra. För Om du ska va, bli arg på Yahoo på riktigt så kommer du ta hela dagen. Då får vi ställa in middagen. <här> Jag bestämmer mig för att bli riktigt arg på Yahoo och ställer in middagen jag ringer till min mamma, för hon skulle komma och säga så Nej mamma, det blir inget. Det är lite jobbigt med bilderna. Säger jag. Hon bara, vad för bilder? Jag bara, ja, du vet de där som jag håller på med. Hon bara, jaha. Äh, äh. Så där. Liksom. Sen gör jag, jag det som jag ofta gör när jag är arg. Jag skriver. Jag skriver ett långt blogginlägg. Jag har skrivit ett blogginlägg redan dagen innan där jag har förklarat att Yahoo har faktiskt bett om att få rättigheter. Och Det är lite konstigt, man borde inte få göra så Jag har skojat lite. Tyckt att jag har liksom glimtat lite i ögat. Nu är jag arg. Så nu kallar jag mitt... Eh, mitt, eh, mitt blogginlägg Raped by a Who while live was sleeping. Liksom. Och så skriver jag ett långt inlägg på engelska! För Nu ska fan i mig hela världen få reda på Så här får man inte göra med lilla Kristina Alexandersson. Och så ber jag hela mitt blogg-community, hela mitt community med Creative Commons att sprida det åt mig. Och jag säger, hjälp mig. Jag tycker inte det här är okej. Okay. är det nåt jag vet, så är det att jag kommer att få hjälp. Och Jag får, vad heter det? Spridning. Jag får väldigt bra spridning på det där blogginlägget. Jag, får inget, jag hör ingenting från Yahoo, och till slut så är det någon som mejlar till mig. och Du kanske ska kontakta Yahoo också och säga att du inte tycker det här är okej. Okay. Det kanske inte räcker med att du bara har liksom. Så Då skriver jag, författar jag ett mejl. Det är nog det bästa mejl jag har skrivit. Där jag förklarar för Yahoo att jag inte, på några villkor, tycker att deras villkor är rimliga. Jag sprider mitt material och mina bilder fritt under en Creative Commons-licens. Och den licensen är, och så skriver jag ut vad licensen är erkännande, icke-kommersiell, dela lika. Och jag ser inte att ni har angett den licensen i förhållande till publiceringen av mina bilder. Och jag anser att det är helt solklart varför ni inte har gjort det. Jag vill att ni i förhållande till publiceringen av mina bilder anger hur ni får sprida dem. Att ni får sprida dem med hjälp av Creative Commons. Erkännande. Icke-kommersiell del lika. För Jag går inte med på era villkor, för jag tycker inte de är rättvisa. Det händer inte så mycket den där eftermiddagen, men sen på kvällen, så, så där vid elva, får jag ett svar. Ja, Vi gör precis som du säger. Vad innebär då att de precis som jag säger? Jag upplevde ju att jag ville bara att de skulle sätta dit CC BY NC SA. De tolkade det som att jag ville att de skulle ta bort mina bilder. Därför att De vet att de faktiskt inte får publicera mina bilder, för de är inte, inte icke-kommersiella. De kan inte hävda det, hur mycket de än vill. Men jag hade gärna sett och det är en sådan här dröm jag har att Yahoo hade liksom tagit den diskussionen om vad är kommersiellt och kommersiellt på nätet. Men det ville de inte. För De var lite rädda att jag skulle kräva någon sorts upphovsrättsintrång. Är det nånting... När man pratar med de här storföretagen så är det här med infringement. De hatar det ordet. Det kommer man alltid långt med, kan jag tala om. Jag är otroligt framgångsrik den här dagen. Ni ser. 224 000 views får jag via Yahoo. Och då är det ändå så att jag väljer att avbryta det och dra, bort, dra mig tillbaka. Så att jag kan ju tänka mig att det skulle kunna fortsätta ett tag. Jag eh, hade liksom inget intresse av det. Och de lyssnade ju på mig också. De förstod mina synpunkter. Så Creative Commons är ett väldigt tacksamt verktyg för att sprida. Det är ett tacksamt verktyg för er att hitta material som ni får använda för andra att sprida med. Och det är inte jag är en som sprider under Creative Commons. Man kan tänka sig att det kanske bara är Star Wars-människor som håller på med det här. Det kanske bara är vi som håller på att fotografera plastleksaker som tycker att det här är bra. Nej, så är det faktiskt inte. På Flickr, på den sajt som jag leker på, så finns det över 200 miljoner objekt under de här licenserna. Och då finns det allt. Men det är ju för sig på engelska, så man måste hitta, på, eh, hitta material under, på engelska. Ja. Det att du måste klicka där under. Mute-knappen är avstängd. också. Det finns en liten pligg där. Nej, den är under. Therese hjälper dig. Ligger den på sidan? Nej, den är på. va? Den är där under. Ja. Hörs det? Eller? Ja. Du hörs. Um, jo, vad var det för fråga? Jo, jag undrar om det är något upphovsrättsdilemma i att fotografera de här plast... Åh, <laughs> <laughs> oh, tack! Oh, jag väntar på den. Kan jag få ta den alldeles strax? Jag lovar. Jag ska bara avsluta. Jag lovar, jag ska ta den. Jag lovar. Jag, jag, det, sagan är inte slut. Den slutar ju inte här, såklart. Fasiken, det är ju som värsta storytelling det här. Och alltihopa handlar om creative commons. Tänk vad lycklig jag ska vara. Nu ska vi se, vad är min mus? Där. Många av kulturarvsinstitutionerna Jag ska inne hit. Många lämnar faktiskt sitt, vårt kulturarv under fria licenser. Stockholmskällan, som jag hade som material från förra. Jag vet inte om ni har använt Stockholmskällan? De har jättemycket bildmaterial. Allt bildmaterial är under Creative Commons-licens. Jag brukar visa den här bilden som ett exempel på vilket material man kan hitta. Har ni sett den här bilden förut? Mm. Den är superkänd. Den är helt fri. Och den är högupplöst och stor. Vet ni vad det är för bild? Kan ni historien om den? Det är en fantastisk historia. Det här är ett propagandabild från 30-talets depression. Hon hade många barn. den här kvinnan. Hur många barn har hon i famnen? Två stycken och sen har hon ett litet knytte. Här nere. Hon har säkert fem eller sex barn. Men Ändå har fotografen valt att skildra henne med två barn. Det är för att medelklassen ska känna igen henne. medelklassen och Sen är den faktiskt staget. Den är alltså skapad för den här situationen för att man ska uppmärksamma medelklassen på hur många som lider. Mina bilder. Ja, det, sånt här händer också när man håller på med Creative Commons. Sånt här tycker jag att ni i skolan... Ja, ja, jag älskar den här bilden. Min man säger att det här är ett eget verk, Det här är ingen bearbetning utan min bild. Han säger det där i ett eget verk. Kristina. Kan... Han har gjort fel, han behöver inte licensiera det där. Då säger jag så jo men det kan han väl göra. Då blir jag glad. Håkan Kramberger har gjort en akrylmålning av min, målning, eller min, ta, min bild. Den bilden har han använt, och sen har han gjort en egen akrylcanvas. Han har valt att fotografera sin canvas. Det är alltså fotografiet som ligger under licensen, erkännande, icke-kommersiell. Canvasen behöver inte alls ligga under den licensen. Det är också ett verk. Man får alltså inte fotografera av upphovsrättsskyddat material. heller. Nu ska jag svara på din fråga. Får man göra så här, då? Alltså, Vad gör jag? Gör inte jag också upphovsrättsintrång? Liksom? Det här är ju inte mina gubbar, eller hur? Jag menar, ja, visste, jag har betalt dem. Eh, det har jag. Och... Nej. ja, Jo, kanske. Vet inte. Eh, det är formskyddade... Det här är Legos. Och det här är Hasbro Leksak. De har, för att de ska kunna skapa de där leksakerna ingått ett avtal med George Lucas Arts och så har de bett om en licens för att producera hans upphovsrättsskyddade figurer. För han äger nämligen alla rättigheter till Star Wars. Precis det du är ute efter. Får jag då fotografera av hans Star Wars-leksaker? Ja, jag får ju det eftersom jag gör det. Eller hur? Problemet är när jag börjar sprida dem. Får jag sprida dem? Jag blev, I samband med den här Yahoo-historien blev jag kontaktad av en agent i New York. En kvinna, på ett barnboks, en barnboksagent, Hon sa jag vill ge ut en bok med dina bilder. Jag vill göra en pekbok med dina bilder. Det finns bara ett problem, det är George Lucas. Och Jag bara, wow, coolt! Äntligen ska jag få reda på ifall jag får eller inte får, så jag alltid kan svara på den frågan. För jag får den varenda gång. Får jag göra det här eller inte? Jag brukar hävda det är konst. Och då får jag. Ända tills han stämmer mig och säger att det är inte är konst. Är det intrång på mina rättigheter? och Då måste en domstol avgöra. Och sådär. Nu är det så här, nu sitter jag här med en agent som säger jag vill ge ut dina bilder i bilderbok och jag är villig att gå till George Lucas och fråga ifall vi får det. Jag är villig att kontakta Lucas Arts för att fråga. Och Vi sätter ihop en bok, eller en dummy. Och vi kontaktar förlag som redan har relation till George Lucas, till Lucas Arts. Och vi får reda på att de snålar som fan. Vi får reda på det att du kommer inte få något betalt. Det är bara fanart. Liksom. Du kommer att få göra allt gratis. Det enda du får kvar är dina ideella rättigheter. Sen vill George Lucas ha allt. OM han går med på det. De visar det här... Ja, det här för ett förlag blir alldeles lyriska. De bara, oh, vi vill ge ut det här. Vi vill absolut ge ut det här. Vi kontaktar George Lucas och Lucas Arts för att ta reda på vad de säger. Och Lucas Arts, äh, agenten på Lucas Arts säger... Ja, de är ju söta. Men det finns ett problem. De är alldeles för spridda, så vi vill inte. Ni får inte ge ut en bok med de bilderna. Så jag får inte ut en bok. Men jag får tydligen sprida den på internet. I alla fall så länge George inte bestämmer sig för att han ska just jaga mig. För att jag har gjort en trång för hans bilder. Men så länge han inte har gjort det så befinner jag mig i gråzonen. Ifall jag får eller inte får. När du säger att de är för försprid. Ja. Det finns redan på ja. Det är jag tror det, men jag vet inte det. Det framgår inte. Det framgår bara att de är för spridda. Jag är för spridd. Jag har, liksom, jag har, 200, jag har 2 700, 700 träffar på mina bilder på Flickr. Så jag har liksom ganska bra spridning. E och Det kan man ju tycka det är ju schysst och det är bra. Och Det är ju trevligt. Så man får fotografera av. Man kanske får göra konst av det, men man får inte ut böcker och, jag får inte börja sprida det och jag får tjäna pengar på det. det. får Jag absolut inte göra. Och jag gör ju inte det heller. De är ju under en icke-kommersiell licens. Så Det var svar på den frågan. en liten fråga? Absolut. Nej, du slipper inte. Det är just det som är grejen. Det till en alltså, de där förkortningarna, det som, det som är styrkan, anledningen till att vi gör det. Vi lägger ut det här. Här ligger det hos oss. Den, på den, här, den här är licensierad. Alltså, kanske inte det, ja, ni, kan ju, ja, ni kan bearbeta den. Ni skulle alltså i princip kunna klippa loss de här gubbarna. Eh, den är licensier. Varför Vi lägger ut det Det är för att när jag kommer till din webbplats så ska det framgå väldigt tydligt för mig hur jag får använda det material som finns där. och hur du använt Det Det är alltså ett skydd för dig själv att du är tydlig i förhållande till den som har skapat. Så Det är mer, det är mer en trygghet för dig och för de som kommer runt omkring eller kommer utifrån. Ja, fast Det var mer med tanke på de andras bilder som jag använder. Du menar du använder bilder som är skyddade av bilder. Som är elevarbeten, ja. man plockar och, och så. Kan jag inte, får jag då... Ja, Okej okay, att jag kollar att de är ja, fria att använda. Eh, kan jag upprätta en referenssida? Kan jag numrera? Kan jag upprätta ett litet referenssystem? Jag ser inte Det är inte så fult det... med alla de där bokstäverna. <laughs> jag tycker ju inte det. Jag tycker jag inte ens göra. att det är ett problem. Jag tycker att det som är. att jag tycker det är en konvention och den konventionen måste vi försöka stå bakom och försöka sprida. För kan vi inte acceptera att jag som upphovsman vill ha mitt namn där och vilken licens som ligger där, då tycker inte jag att du ska använda material som ligger under Creative Commons. För det står i Lisa avtalet. Att man måste ha det precis du, bilden. Nej, du behör, nej, i bilden. Nej, är det en du, regel, nej, du, du, nej, du behöver inte lägga det precis i bilden, men det ska ligga så att man kan i förhållande till bilden lätt hitta källan. Okej, men det är skitlött på att Inte bara klicka. Det är lätt på det var, ja, och det alltså, så där var det finns det man bara pappers, ja, Det är jätteenkelt produkter. och det är ju inte ens svårt att ange lägga till de där tre fyra bokstäverna eller fyra bokförkortningarna Det är också väldigt lätt på internet du kan lägga det längst ner Bildreferens. Ja. Men det ska framgå i förhållande till när du använder verket. Fast det är inte sagt någonstans? Det Nej, det är inte sagt. Att du måste ha det på samma skärmbild? Nej, det behöver du inte. Du kan, du kan ju lägga in en etta om du vill, om du tycker det är snyggare att göra notförteckning, och så lägger ja. en notförteckning. också det okej? Okay? Vet du det? Det, finns ing, det som är okej, okay, eller det som är tydligt, är att det ska tydligt framgå ja. vem som är upphovsman, vad verket heter och vilken licens du använder den under. Och Det ska framgå tydligt för den som kommer utifrån också. Och Där har du ett ansvar. Men Om man nu skulle använda ett, en PowerPoint-presentation som du har här nu då, istället för att ha de här licenserna på varje bild, räcker det inte då med att ha det på absolut sista avslutningsbilden, 20, bild 20, så står det alla bilder ligger under... Absolut. Ja. Jag har ju valt att lägga dem på bilderna därför att det ska vara tydligt. Ja. Jag har en... Min kollega Mattias Klang som använder andras bilder, han lägger det under i anteckningsdelen var bildreferensen är. Men det ska ju gå att liksom, ta reda på, för den som vill, få reda på få vem som är upphovsman. Ofta är det enklare att lägga den i samband med bilden. Alltså. Det vill säga, om man nu tycker det är fult, om det är det här som du tycker är fult. Eh, det här. Vad den heter och vad den ligger under för licens. Ja, absolut. Och det kan du göra. Då kan du lägga det under. Bara det finns i hänvisning till källan så är det ju ett väldigt enkelt sätt. Det är ofta lättare att göra så än att lägga i slutet att alla, alla bildreferenser, men det ska ju vara kopplat till där sidan där. Ja, men om man nu ska göra by the book, som jag har förstått från dig här nu då, att man ska dessutom länka till liksom då kan du äh, ju... Alltså, vänta lite. Ja. Alltså, jag har själv och gjort den här powerpoint, att sitta och länka till varenda bild alltså. Både då till fotografen och till eh, CC-licensen då. Det tar tid. Om ja. man då samlar ihop och ser till att alla bilder finns i PowerPoint-bildspelet, ligger under samma eh, licens, så i slutet så har man alltså en ja. eh, länk? Alla Absolut, länker, kan du göra. Ja, tack. Jag menar, det, alltså, det, där är en lösning, där får du välja själv. Jag tycker ofta att det är lättare att lägga under bilden. Nej, det behöver han inte ha. För att koppla tillbaka till Mattias och ta honom som exempel så väljer Mattias att lägga en slutbild där han lägger in. Och så säger han att alla bilder, om inget annat anges, är under den här licensen och de går alla att hitta på den här sajten. Och Sen har han bara upphovsmannen och bildtiteln. Och Sen får man själv söka efter bilden om man är intresserad av vilken det är. Det finns ingen, ingen färdig standard här. Det är vi som skapar den. Det är vi som skapar sedvanan, ingen annan. Men det är också vi som har ett ansvar för att den som lämnar ifrån sig material och ska bli erkänd, blir det. För urholkar vi också systemet. Det måste vi också förstå. George Takai gör inte mig lycklig. För det är ingen som vet vem jag är. Alla vet bara vem George Takai är. Nu vet ni också det. Så här får man göra med vårt material. Allt vårt material ligger under, under by-licens eller by share like licens Man får alltså plocka ut saker. Här har vi plockat ut en av våra illustrationer. Vi har precis i dagarna släppt en film som jag inte har länkat till. Så Jag tänkte avsluta med att ni ska få titta på faktiskt. Ja, vi måste koppla in ljudet. Så går vi på webbstjärnans webbplats. Då. Som sammanfattar... Du kan vi bara putta in. Som sammanfattar Creative Commons. Med den här filmen ska vi ge er en kort introduktion i hur Creative Commons fungerar och vad Creative Commons innebär. Jag heter Kristina Alexandersson och jag är projektledare för webbstjärnan. Creative Commons är ett licenssystem som bygger på upphovsrätten. Och för att man ska förstå Creative Commons måste man förstå upphovsrätten. Om man förenklar upphovsrätten väldigt, väldigt mycket så innebär det att den som skapar någonting, musik, film, en bild, den får upphovsrätt och den får också ensamrätten att bestämma hur det här som han eller hon har skapat ska få användas av andra. Om andra ska få sprida eller inte, om andra ska få bearbeta eller inte. Och Det innebär att om du vill använda material som någon annan har skapat och som är skyddat av upphovsrätten och allt material som skapas och som uppnår verkshöjd skyddas av upphovsrätten då måste du be om tillstånd eller om lov Måste du måste fråga om lov. Så När du vill använda bilder som du har hittat på Google så måste du kontakta fotografen och fråga Får jag använda den här bilden. Och Det där kan vara ganska komplicerat. Det är inte alltid man får tag i personerna. De, webbplatser försvinner, man hittar inte kontaktuppgifter, man hittar inte telefonnummer och så vidare. Och Då är Creative Commons en genväg, kan man säga. För att Creative Commons som licenssystem den vänder på de här villkoren. Så istället för att du måste fråga om lov först så har du fått tillståndet att använda det av den som har skapat materialet så länge du följer de villkor som han eller hon har lagt på verket. Och För att det ska vara tydligt hur man får använda så finns det fyra stycken villkor som följer med det här licenssystemet. De fyra villkoren är det första som är grundläggande är, är erkännande. Det är en... Ofta De här villkoren symboliseras med symboler. Och då är det en rundring och i mitten står en människa. Det innebär helt enkelt och kort och gott att du måste tala om vem det är som är upphovsman. Du måste erkänna upphovsmannen. Det, det, det här villkoret följer med alla licenser. Och det kan du inte avtala bort, i, enligt Creative Commons. Sen finns det tre villkor till som den som har, lägger på en licens kan välja att lägga på sina verk eller inte. Det andra villkoret det handlar om, eh, heter icke-kommersiellt. Det handlar om att vi vill inte tillåta kommersiell användning. Du kan begränsa användningen. Så, eftersom du har upphovsrätten som skapare kan du säga att du inte vill att man ska få använda mina verk i kommersiella sammanhang. Och då kan man lägga på villkoret icke-kommersiellt. Det är en rundring och i mitten dollartecken som är överstruket. Du får inte använda det i kommersiella sammanhang, du får inte tjäna pengar på verket. Sen har vi det tredje villkoret, som handlar om bearbetningar. Man kan alltså bestämma hur och om man vill tillåta bearbetningar. Ligger man på villkoret dela lika, som är en rundring– –och I den runda ringen så är det en pil som går i en rundring och som nästan går ihop. ...så tillåter man bearbetningar. Men under villkoret att om du bearbetar mitt verk och så vill du sprida din bearbetning då måste du sprida bearbetningen av mitt verk under samma villkor. Alltså under samma Creative Commons-licens som du fick ta del av mitt verk som du fick bearbeta mitt verk under. Så Man alltså kan tvinga på bearbetningen en Creative Commons-licens med det här villkoret. Sen har vi det fjärde villkoret, som är inga bearbetningar. Det är en rund ring med tecken. Det innebär att du får inte bearbeta verket. Du får använda det fritt, du får sprida det, du får kopiera det, men du får inte bearbeta det. Utan Det ska spridas så som det var. De här fyra villkoren kan man sedan använda och plocka ihop och så bildar det sex stycken olika licenser som ger den som vill använda någon annans skapande olika möjligheter. De sex licenserna är Creative Commons erkännande. Det innebär att du får använda verket fritt så länge du erkänner upphovsmannen. Så länge du talar om vem som är upphovsman. Sen får du använda det fritt, du får bearbeta det. Du får använda det i kommersiella sammanhang. Sen har vi nästa licens, erkännande på samma villkor. Det innebär att du får använda verket fritt så länge du erkänner upphovsmannen. talar Om vem det är. Och om du bearbetar verket och vill sprida din bearbetning så ska du fortsätta att sprida bearbetningen under samma villkor. Alltså erkännande delar lika. Du får använda det fritt får tjäna pengar på verket. Den här tredje licensen. Erkännande, inga bearbetningar. Den innebär kort och gott att du får använda verket så länge du talar om vem det är som är upphovsmannen och så länge du inte bearbetar men du får använda det i kommersiella sammanhang fritt. Den fjärde licensen innebär erkännande, icke-kommersiell. Det innebär att tala om vem det är som är upphovsmannen och använd inte verket i kommersiella sammanhang. Den femte licensen är erkännande, icke-kommersiell, det hela lika. Det innebär att du måste erkänna upphovsmannen du får inte använda det i kommersiella sammanhang. Och Om du bearbetar verket och vill sprida dina bearbetningar av verket så måste du fortsätta att sprida dem under samma Creative Commons-licens. Erkännande, Icke-kommersiell, på samma villkor eller dela lika. Den sjätte licensen, Erkännande, Icke-kommersiell, inga bearbetningar. Den innebär kort och gott, tala om vem som är upphovsmannen Använd inte verket i några kommersiella sammanhang och bearbeta inte verket. Det innebär alltså att alltså Du får använda verket fritt och sprida det, kopiera det, men du får inte göra något annat med verket. De här sex licenserna... Det som är smart med dem det är att de bygger på tre nivåer. De bygger dels på de här, en enkel text med symboler som vi ska förstå. Och Sen finns det en juridisk text som ska hålla i domstol, som är ett avtal. Och Det avtalet ingår du i och med att du använder material som ligger under Creative Commons. Och Sen finns det en tredje nivå som är gjord för maskinerna, för datorerna, metanivån. Där man ska kunna hitta, så att ni ska kunna hitta material som ligger under Creative Commons. Creative Commons tar inte bort upphovsmannens upphovsrätt. Man har fortfarande sin upphovsrätt kvar, men man har gett vissa rättigheter att använda, sprida, bearbeta verket utifrån de här licenserna. Så när du använder material som ligger under Creative Commons så är det viktigt att du följer licensen. Annars kränker du upphovsmannens upphovsrätt. Licenserna följer med verket. Och de följer med verket lika länge som upphovsrätten. Och därför är det viktigt att när du använder verk som är licensierade att du följer det avtal som faktiskt följer med verket. Så att, säg att du vill använda en bild som ligger under Creative Commons. Säg att den ligger under licensen erkännande, icke-kommersiell, dela lika. Då är det så att du använder, Säg att du vill använda den på din blogg. Då lägger du upp den på din blogg. och sen Under bilden så talar du om vad bilden heter. Du talar om vem som är upphovsman och du talar om vilken licens du får sprida det här verket under erkännande, icke-kommersiell, dela lika i det här fallet. Och Sen så ska du länka den informationen så att den som kommer efter dig och som vill använda det här verket ska kunna veta var hittar jag bilden? Var hittade du bilden ursprungligen? Var hittar jag mer information om upphovsmannen? Och var hittar jag mer information om hur jag får använda det här verket? Och Då länkar man till den enkla texten av Creative Commons. Vill du lära dig mer om Creative Commons och förstå hur Creative Commons fungerar mer grundligt så har vi på stiftelsen eller gett ut en internetguide som heter Copyright Copyleft som du kan ladda hem eller läsa på nätet. Vi har på webbstjärnan mer information om Creative Commons och på creativecommons.se kan du också läsa mer. Tack!